Skriva lite historia genom att Villa, du ska vara svenska mästare. Lycka till, scenen eran. Villa Linköping för ledning. Och det är en retur som kommer ut till Villa. Det är farligt och det är mål. Ja, vilken dramatisk situation. Det är det vi har pratat om tidigare. De är vassa på de här andra bollarna. Släppnat. Ja, och samtidigt som du säger, det händer. Farligt på returen. Och det är tillräckligt farligt. Och ännu en gång så tar de en retur. Ni sitter på en sån kunskap. Och är ett sånt bra lag. Så lita på det ni har gjort under hela året. Börja inte med någonting annat. När vi kommer här några gånger så här så blir vi ganska trängda av Västerås. Att de kommer upp och styr bra. Så kommer vi här och vi får den så jävla mycket ryggen hela tiden. Spelar inte då, men hem eller försök att trä in dem här på Agnes. De ligger här i mitten hela tiden. Försök att trä in dem bara på ett kort instick. Det slår dem inte här när vi har ryggen. Det blir bara, vi kommer inte få ut så mycket av det. Skjuter igen! Ja men gisses! Det är 4-3! Och du bara skakar på huvudet. Vad är det som händer? Så ja. Kul i sista 10. Friman för Villa Lidköping. Titta på de där dribblingarna! Det kan vara ett mål som avgör den här SM-finalen. Det är... Ytter blev det för Friman och hon är iskall när hon rullar in 5-3 bakom Isabel Larsson. Hon är så skicklig med klubban här tjejen. Hon är otroligt avig och få av. Så reda på hur mycket tid som återstår, men gör Villa Lidköping mål här. Då är det kört för VSKs del till Ström. Hon gör mål! Det är 6-3 och SM-guldet kommer att hamna i Västergötland. Ja, och presentera sig till slut. Den spelaren som vi har pratat om under säsongen. Inför finalen. Hon gör mål här också i finalen. Tilda Ström. Det är 6-3. Och så snyggt det.
extrem glädje. Det var helt otroligt. Så skönt att äntligen liksom bli vårt. Ja, men den är rätt så obeskrivlig faktiskt. Man blir ju på något sätt lite lättad att fan det gick.